Miljontals tittare världen över följer succéserien Game of Thrones och dess värld som författaren George R.R. Martin skapat. Fans som drömt om järntronen i serien kan nu istället byta ut den mot skolbänken. Inom kort kommer nämligen Linnéuniversitetet öppna upp ansökningar till en universitetskurs där man kommer studera och tolka serien utifrån en rad vetenskapliga perspektiv. En sak som vi kommer diskutera på kursen, det är ju att Martins värld är en väldigt hierarkisk värld. Och om man som jag är intresserad av att studera fenomen i samhället som makt och maktrelationer, förtryck och diskriminering, så är ju Martins värld en alldeles utmärkt fiktion att ta sitt avstamp i och diskutera sådana här angelägna frågor om hur vårt samhälle är uppbyggt, vad det finns för värderingar och normer som avspeglas i Martins värld, men som också existerar som realitet i vår egen värld. Till höstterminen ska distanskursen som är på 7,5 poäng dra igång. Och Anna Höglund som ska hålla utbildningen har sina egna favoritämnen hon gärna diskuterar i serien. Eftersom jag är skräckforskare eller har arbetat väldigt mycket med skräckfantastik, så har jag varit extra engagerad i de händelserna som sker bakom The Wall. Jag känner mig helt enkelt mer bekväm bland White Walkers och skräckvargar än vad jag gör i de mer finare salongerna i King's Landing. Favoritkaraktär, det är emellertid Tyrion Lannister. Det tycker jag är en väldigt komplex karaktär som jag kan relatera väldigt starkt till. Och precis som Tyrion så har jag ju a tender spot in my heart for cripples, bastards and broken things. Och det är väl någonting som jag hoppas ska reflekteras i innehållet på den här kursen. Sista säsongen av tv-serien kommer att sändas 2019. Kursen hoppas dock Anna Höglund får fortsätta längre. Tanken är väl att om kursen blir, om vi får studenter till kursen och om kursen får goda kursutvärderingar och blir väl mottagen, så är väl tanken att jag ska ge den här kursen ett bra tag till.